Vad är inflation? Hur uppstår inflation? Vad gör vi för att motverka inflation? Ja, nu tycker jag att det uppstått lite inflation i ordet inflation. Inflation betyder enkelt uttryckt att man får mindre valuta för sina pengar. Hög inflation leder till att priserna ökar utan att det egentliga värdet eller kvaliteten på det du köper har gjort det. Men för att det ska betecknas som inflation så ska det gälla den allmänna prisnivån, inte bara en enskild vara. En hel korg med varor måste bli dyrare för att det ska räknas som inflation. Inte bara en tub tandkräm. Skulle det vara så att tandkrämen du köper har blivit dyrare för att den har en ny utvecklad formula och ny smak i en tjusig, exklusiv designad kartong, då är det inte heller inflation. Då är det för att tandkrämen har blivit bättre. Men var kommer Riksbanken in i allt det här? Ja, Riksbankens uppdrag är att hålla värdet på pengarna stabilt. Och det har vi tolkat som att inflationen ska vara 2% per år mätt med konsumentprisindex. Det vill säga de priser som konsumenterna möter ute i handeln. Så om min korg med varor kostar 100 kronor i affären så är det rimligt att den kostar 102 kronor nästa år. Precis. Ja, jag kan hämta den åt dig. Tack. Okej, varför inte en högre inflation då? Vad är dåligt med det? En hög inflation varierar ofta mycket och kan skapa en osäkerhet hos konsumenter, löntagare och företagare. Det blir svårt att veta vilket pris man ska sätta på sin vara eller vad man som konsument bör betala. Tänk dig själv att priserna ändras vecka för vecka och du har ingen aning om hur mycket pengar du ska ta med dig för att handla middag. Du skulle få löneförhandla flera gånger i månaden för att få en lön som matchar de stigande priserna. Som konsument kanske du slutar konsumera och som företagare kanske du inte vill investera i nya maskiner eller ta fram nya produkter, för du vet inte om priserna kommer ändras snart. Det i sin tur leder till att den ekonomiska utvecklingen försämras. Men hur uppstår inflation? Jo, inflation kan uppstå på flera sätt. Ett är till exempel om efterfrågan på en vara är större än vad företagen kan producera och därför är konsumenterna villiga att betala lite mer. En annan är om företagen tvingas höja sina priser för att det blir dyrare för dem att producera varor. Av till exempel stigande oljepriser eller att de anställda fått högre löner. Carina, finns det fler orsaker? Ja, inflation kan också uppstå på grund av att man förväntar sig inflation. Om alla tror att priserna ska öka och de anställda kräver högre löner och företagen i sin tur går med på de ökade lönekraven på grund av att man kan kompensera sig via ökade priser, då har man genom att förvänta sig inflation också skapat inflation. Och vill det sig illa så kan ekonomin hamna i en spiral av ökade löner och priser som kan vara mycket svår att bryta. Men om inflation är dåligt, varför ligger då inte målet på noll? Ja, det finns flera olika skäl till att man inte vill ha ett inflationsmål på noll. Man vill till exempel ha utrymme för att inte hamna i deflation. Deflation är motsatsen till inflation, det vill säga pengar ökar i värde. Ja, det kan ju låta bra att pengar stiger i värde, men deflation innebär fallande priser. Och det kan medföra att hushåll och företag skjuter upp konsumtion och investeringar till senare och då riskerar ekonomin att stanna upp. Och då konsumerar vi mindre. Vad gör Riksbanken för att nå en inflation på 2%? Ja, Riksbanken ändrar på styrräntan för att styra inflationen mot målet. Och att Riksbanken har koll på inflationen, det är bra för oss. Ja. Vi kan genom en låg och stabil inflation försäkra oss om att våra pengar behåller den köpkraft vi förväntar oss. Absolut, så är det. Du, jag ska gå nu. Tusen tack. Jag har fått jättemånga bra svar. Tack, tack. Hej då.